det känns väldigt annorlunda när man speciellt kommer till sån här skola. För jag har gått i en lite mindre skola i Mölndal förut. Så det är liksom, det är väldigt annorlunda här. Jag hoppas att jag får träffa väldigt mycket nya vänner. Får lära mig väldigt mycket som inte jag fått lärt mig innan då självklart. Men mest vänner faktiskt, sociala. Jo, alla verkar trevliga. Det verkar vara, det ska bli kul. Fortsätta. Vad ser du mest fram emot? Ja, jag hoppas ju att jag kommer få nya vänner som jag kan hänga med. Ja, det är väl det typ det nästan. Det är nya vänner. Få lära mig nya saker.